Tjo, det är Brian här. Solen skiner, jag är på galet bra humör. Som ni ser har jag två par nya skor här. Det är två par Air Max, så jag tänkte visa upp dem för er. Låt mig bara sätta på lite skön musik sådär. Yes! Är ni beredda eller? Fräscha, eller hur? Galet fräscha! För fräscha alltså! Det här är MX Nighty om ni inte visste det. Tunga, för tunga. Nu ska jag visa er mina Air Max Skyline. De här är också riktigt nice. Beredda? Air Max Skyline, de här är för nice. Jag vet inte om ni ser, men det är inte blått, det är lila, det är lila. Sen Nike-märket, Nike-loggan, den glittrar lite grann. Det här är fräscha grejer alltså. Här har vi dem, mina nya Air Max. Jag säger till er, sommaren är här. Det gäller att ha nya fräscha kicks nästan varje dag.